32-24 figuren visar grafen till första derivaten f', som ni ser där också, av en funktion f. Vad kan du säga om funktionen f där x är lika med a? Det ser du där, b och c. Ska vi titta? Kom ihåg att vi brukar testa på det här sättet. Vi har x, vi har f' och vi har f. Okej? Och då vet vi att vi har a, vi har b och vi har c. Okej? X är a, så f' är 0. Så är det där. Det är samma där också. Det är 0 i b. Och det är samma där också i c. 0. Och sen före a så har vi positiv. Efter a och mellan b. Och det är negativ. Så det går så. Negativ. Och sen det blir positiv igen. Men det blir positiv. Fortfarande positiv. Den går inte ner. Okej? Den går inte så. Så därför vi har fortfarande positiv där. Okej? Det betyder att det ser ut så här. Så här är det max. Här är min. Maximi. Minimi. Och här är det teras. Så i A, för att svara på frågorna, i A, när x är lika med A, då har vi maximipunkt. När vi har x är lika med B, då har vi minimipunkt. När x är lika med C, då har vi teras.